Där sitter ju en. Då har med snipen. Nej, inget skott. Välkomna tillbaka till Fortnite Solo. Idag tänkte jag vi skulle försöka ta och vinna en rackans match. Eller fler, för den delen. Ska vi se, någon annan är det här i alla fall. Jagade han mig, menar du? Sprang alltså samma håll. Kista här med. Vart tog han vägen dock? Vi poppar lite pots. Och vi löper. Tror han är här inne. Eller inte. Han är på taket. Det är det jag. Där var han. Titta, titta! En liten skarrackare av legendarisk sort också. Det är ju bara tacka att ta emot faktiskt. Vi kör lite trä och löper vidare. Där kanske. Ska se till så att jag inte ramlar ner här. Lite halvdåligt med skott så får nog spara lite. Ja, vilket träff. Det är ett par som skjuter på mig för tillfället, så vi försöker väl snika undan. Och komma närmare kanske. Blir lite lättare. Han är kvar där inne så jag i alla fall. Han står precis på hörnet. Ska vi springa in i någon sån, det vore en jäkla tabbe. Det kommer en till där borta. Tagit min plats. Stå inte där uppe och göm dig. Det här blir inte roligt att träffa honom. Var ska vi ta vägen? Vi springer hitåt. Inte långt borta.
visste att det skottet skulle komma. Ah, så lyckas han träffas. Jag visste väl att du var på väg, din lille rackare. Skulle vilja ha med snipen med. Och den egentligen. Vi gör så då. Satsar vi på, sen är det en kista kvar här inne. Lite skott till. Kan vi aldrig få nog av. Ska vi bara se så att inte det kommer någon till. Här kom launchpaden. Tyvärr en legendary sån till. Hade hellre tagit en legendary bolt sniper eller någonting, men man kan inte få allt här i livet, så är det ju. Varför tog jag inte dem först då? Ibland så är man inte så klipsk. Där sitter ju en. Då har med snipen. Nej, inget skott. Ska vi se. Vi tar ju lätt en sån i alla fall. Den tackar vi för. Har vi en sån här till. Inte heller dumt faktiskt. Ska vi se om vi ser någon annan. Nej. Då tar vi den och den och springer. Kul att den sticker ut här. Där har vi en. Till sån. Där har någon byggt ett litet fort. Där höll jag på att skita i byxorna. Blev lite farligt där nästan. Då kan jag springa ner i alla fall och ta de här små potsen. Jävlar.
Ja, det är bara fightas ner där borta så jag hinner köra lite. Eller han sköt ner trädet gjorde han nog. Allt omladdat, nej. Boy. Nu kommer det skit här. Chilla lite. Mitt i huvudet. Vilken jäkla nade han la, eller vad, ja, grenade rättare sagt. En fjärde plats blev det, va? 11 kills. Visst, det är ingen vinst, men det är ändå helt okej. Okay. Jag får tacka så jättemycket för att du tittade. Vi ses nästa gång helt enkelt. Glöm inte att trycka på gilla-knappen. Ha det gott. Hej!